ellen mi nők is, hit bárha nem harcolhatunk a csatatéren. Sokkal többet tehetünk. Családunkat, vagyonunkat tudjuk hozzátenni, hogy eldozni, mert hazánkra szabadság. Vuxenskolans lokaler i Lund och det är Ungers kulturförening som firar sin nationaldag 15 mars. Då kan du börja med att presentera dig. Ja, jag heter Karlman Boros och jag var med i föreningen i, ja, svårt att säga, det började någon gång på 80-talet och sedan dess, trots att jag var Malmöbo, så hörde jag till den här föreningen. Vad är det som ni har gjort här idag? Ja, som sagt, vi firade vår nationalhelg och vi hade 3 inbjudna gäster från Slovakien. Ja, varför Slovakien när vi är ungrare, kan man fråga sig. Ja, det kan man verkligen fråga sig, för den som inte förstår. Ja, jag nämnde redan där sprängningen av Ungern efter första världskriget. Ja, det hänger ihop med det. En stor del av befolkningen hamnade då utanför Ungerns gränser. Och ungefär 500-600 000 lever idag i nuvarande Slovakien. Så det är Ungern vi ser på kartan, det är bara en liten del av det Ungern som en gång har varit? Ja, det stämmer. Ja. Ja. Så att våra gäster är ungrare från Slovakien. Meg az elcsökkentés néhány hónappal megelőző lelkesedés szavai. Új nők, piros, zsinóros dolmányt varadtak maguknak. Vill du börja med att presentera dig? Jag heter Katalin Paska. Och på den tiden när vi grundade föreningen så hette jag Katalin Dombaj.
Ja, men det har hänt mycket sen dess. Det var både min man och vi studerade i Lund. Vi kom hit 1956 efter revolten. Och som unga studenter så studerade vi här i Lund och bildade med föreningen med flera andra. Och ja, varför vi är här, det är för att det var revolt i Ungern. Och det är det som är orsaken det här. Och vi brukar ha underbara gäster överallt ifrån. Och att det är just från Slovakien spelar ingen roll, för de talar lika mycket ungerska som alla vi andra gör. Så att vi förstår precis, och de är ungrare fast i ett annat land som har blivit... Ungern har ju blivit delat på många olika delar. Och... det är en av delarna. Den andra är Transylvanien. Tredje, överallt finns det ju. Och ungrare finns lika många runt om i världen som i Ungern. 10 miljoner runt om. Och det är precis som alla andra som har haft problem i centrala Europa. Så det är därför vi är här. Och vi har också behållit våra traditioner. Men vi har anammat den svenska traditionen också. Så vi firar dubbelt. Vi firar både midsommar och allt annat som finns, men vi firar våra egna också. Och så 6 juni också, våra också. Att det har förändrats. Jag förändras har det på grund av att det har kommit många olika andra utifrån också. Till exempel massvis från Transylvanien har det kommit ungrare. Och så har det kommit en hel del just från Slovakien som du har ju hört tidigare. Så att det har blivit... Och därifrån kom nytt färskt blod som kunde föra vidare för vi som kom 1956. Vi är allihopa i 70-årsåldern. Så att vi har lämnat det här ledarskapet bakom oss. Vi gjorde vårt då och så har vi lämnat över till den nya färska. Så därför det har förändrats att det har blivit. Och så hoppas vi att det blir fler och fler ungdomar som är födda här som kan komma över då sen. Men du har ju levt här i 50 år, 52. Drygt. 52 år. Varför är det så viktigt att uppmärksamma den ungerska nationaldagen, tycker du? Det är därför det är viktigt, för att vi var födda i det. I vår ungdom så var det just de här som vi har hört tidigare, alla de här verserna och allting. Det läste vi i skolan, vi kan det utantill, jag åtminstone. Allihopa och alla de här sångarna. Så att man har ju haft det... I blodet. Men samtidigt så kan vi alla svenska sakerna också, åtminstone jag. Så kan vi ju, även det som för här, så det, vi har två, det är det lyckligaste som finns, att för det första att lära sig språket. Och för det andra att kunna ha båda sakerna. För att då har man alltid något att fira och alltid anledning till att träffas. Och vad är det viktigaste? Att träffa människor, träffa vänner och skaffa nya vänner och behålla de gamla. Du berättade just att du firar ju många ungerska högtider. Ni har tre nationaldagar och du firar också svenska högtider. Oh, ja. Vad blir nästa firande i så fall då? Nu blir det nästa firande med påsk. Nästa. Och sen är det 30 april. För Lundastudenterna är väl sista april speciell. Såklart ju. Så det blir nästa gång blir det som vi kommer att fira. Och sen är det, ja, 1 maj, vi går inte i demonstrationsdagen, det gör vi inte. Men det är liksom, det hör ju till. Och sen när jag firar man så midsommar och hela högen som hör till. Det hör man. Och sen är det inget firande för vi som är redan pensionärer. Vi har inte så mycket bekymmer med att heldagarna, då kan man vara ledig. Men det är klart, de som jobbar, för dem är det ju viktigt att ha det. Så är det med oss.